Plot? Ett. Två. Kör! Starten har gått. Inledningen ett, Astor 2. Vi har där också Rockefeller av Jäbo på utsidan som pressar sig till ledningen. Vi har stor lucka till nummer 4, Ratatos Mikedo, som startade med 60 meters tillägg. Ut då i andra spår, nummer 1, Astor 2. Rockefeller av Jäbo har innerspåret före nummer 1, Astor 2. Närmar sig bakifrån, det gör nummer 4, Ratatos Mikedo. När vi nu har dem med varvet till mål. Rockefeller av Jäbo, Astor 2 bakifrån, tar han in meter på meter, nummer 4 Ratatos Mikedo. Nu får de nog se upp där framme så att de inte blir omsprungna av nummer 4 Ratatos Mikedo. Nummer 1 Astor 2, Rockefeller av Jäbo leder på utsidan, Astor 2. Då är han strax i kapp. Hon, Johanna Bergström, är nu i kapp starthästarna. Nummer 1 2 Rockefeller av Jäbo leder ut för angrepp, nummer 4 Ratatos Mikedo. Vi har nummer 1 Astor 2 som tvåa på innerspår, utespåren Ratatos Mikedo. Vi har dem nu ut på den bortre långsidan med nummer 2 Rockefeller av Jäbo. Strax får hon nummer 4 Ratatos Mikedo på utsidan som trea, nummer 1 Astor 2. När vi nu har passerat strax 500 meter. Nummer 2 Rockefeller av Jäbo har vi på utsidan nu, nummer 4 Ratatos Mikedo som ligger lugn där bakom utvändigt om ledande 2 Rockefeller av Jäbo. På utsidan 3 Ratatos Mikedo sätter press på ledaren. Vi har som trea nummer 1 Astor 2. Betydligt tuffare tempo nu när de har 500 meter kvar. Rockefeller av Jäbo, Ratatos Mikedo, sida vid sida nu när de strax ska in i slutsvängen. Lucka till ett Astor 2. Nu har vi dem strax med 400 meter kvar. Värsta skilje hittills ser ut som nummer 2 Rockefeller av Jäbo. Ratatos Mikedo är på utsidan. Mycket hårt med jämsides när vi nu är i mitten av slutsvängen. Rockefeller av Jäbo, Ratatos Mikedo, sida vid sida nu med 300 meter kvar. Grepp litet sådant för nummer 4 Ratatos Mikedo, Johanna Bergström. Emily Pettersson bakom nummer 2 Rockefeller av Jäbo håller sitt innerspår. Då galopperar nummer 4 Ratatos Mikedo. Vi har dem nu in på sista rakan in mot upploppet. Rockefeller av Jäbo, Ratatos Mikedo, sida vid sida med 150 meter kvar. Grepp invändigt Rockefeller av Jäbo, men på utsidan ger han sig inte, nummer 4 Ratatos Mikedo. Rockefeller av Jäbo, Ratatos Mikedo, det är stenhårt här nu när de har 100 meter kvar. Rockefeller av Jäbo, Ratatos Mikedo med ett litet grepp på utsidan håller de sig i trav nu. Det är spännande, nummer 4 Ratatos Mikedo går undan i slutskedet, vinner, kablar lite grann. Segern är klar, 4 Ratatos Mikedo före 2 Rockefeller av Jäbo. Då har vi resultatet klart i det sjunde loppet. Coop Forum Örnsköldsvik klass 1 kategori A. Där segrar nummer 4 Ratatos Mikedo och Johanna Bergström. Hästen är uppfödd av Thomas och Kristina Norby, Närby, och äger det gör Birgitta Johanna. Johanna tränar och kör. Bergström var efternamnet. Segertiden 2.47,7. Två är mål nummer 2 Rockefeller av Jäbo, trea nummer 1 Astor 2. Ordningsföljden 4 2, 1. Här blir det hederspriser från Coop Forum Örnsköldsvik till Johanna Bergström. Välkommen till vinnarcirkeln.
Johanna Bergström vinner med Ratatas Mikedo. Grattis. Tack. Är det första året du kör? Nej. Du har kört förra året också? Nej, jag började köra det här året. Ja, det är det första året du kör. Härligt. Är det första vinsten? Ja. Det var ännu härligare. Då blir det ett riktigt kalas ikväll, va? Ja. Det är härligt. Då får mamma och pappa åka och köpa en massa gottigottet i sig kväll. Ratatas Mikedo, han känner jag igen. Han har jag kört några gånger för länge, länge sedan när han var hos familjen Buller. En trevlig häst, va? Ja. Härligt. Kör du nog fler ikväll eller helg idag? Ja. Okej, då tar vi en vinst till då. Grattis till det här. Tack. Då har vi segerdefilering Ratatas Mikedo, Johanna Bergström som vinner sitt första lopp. Vi gratulerar med congratulations. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know that I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented. But that was in the bad old days before I met you. Only when I let you walk into my heart. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the